Gick det bra på service? Ja va. Du vet ni inte, han på hjörnet. Färskolde och grejer och grejer. Och... Han på hjörnet. Fick du dokumentation på vad som blev gjort? Checka dem girkassen, checka dem slott på bärarm, infästning av drivaxlar. Service är den föreskrivna vedlikehållsplan för produkter. Riktig ettersyn är ju helt avgörande för bilens garanti. Service efter bara dustpapper för det. Han bäste för det. Sista han sa till mig var du må base sorken gutt eller så sök han.